En kvinna har hittats död i sitt hem i ett samhälle utanför Örnsköldsvik och polisen misstänker mord eftersom att omständigheter på platsen gör att polisen inte kan utesluta att ett grovt våldsbrott har begåtts. Det här rapporterar Aftonbladet. Den döda kvinnan hittades i sitt hem vid lunchtid i onsdags men polisen valde alltså att gå ut med de här uppgifterna först idag, fredag. Bostaden den har spärrats av för en teknisk undersökning och flera personer ska ha förhörts, men ingen är gripen misstänkt för inblandning i händelsen, utan polisen avvaktar tills vidare resultatet från obduktionen.